Hej, jag startade min Aspie-podd i november där jag pratar om hur det är att leva med NPF, mitt lite spirituella filosofi och samhällsfrågor. Jag startade den som podd därför att poddformatet är trendigt idag och ett enkelt sätt att producera och nå ut. Det också känner man sig lite isolerad i en liten stad och svårt att nå ut till rätt personer eftersom det tar längre tid att åka och träffa såna här människor och inom media och sånt där. Och det är en liten nackdel faktiskt. Min förhoppning på podden är att alla ska kunna lyssna på den och sådär. Och förhoppningen är också att kunna få synas i tv och få berätta om min podd. Kanske och spela lite musik och sånt här då. Och kanske prata lite. Och att fler ska få en insikt om hur det lever med Asperger. Inte bara från det här liksom forskning liksom och det formella utan även inifrån. För mycket är det ju bara att prata om gener och lagar och bidrag och allt det. Men också ja, mera från det personliga. Och jag fick idén när jag gick i skolan och vi skulle göra skolarbete som podcastformat. En annan grej är också att jag har ju datakunskaper och att ha rätt kunskaper inom data är ju väldigt viktigt att nå ut för att man ska kunna optimera sin synlighet eftersom allt bygger på tekniska algoritmer och sånt där. Då. Så att det är mycket det här CEO och såna grejer då. Och det är också en nackdel då att de som inte kan det här med datorer och så då får snårare att synas eftersom det krävs liksom lite, vad ska man säga, lite trixande och lite kunskaper för att nå ut på rätt sätt.